Som gym, golf eller kombomedlem på golfarenan bokar du enklast gruppträningar, privatlektioner eller andra events via appen So Easy. När du har blivit medlem hos oss så har du registrerat en mailadress och i appen får du då gå in och klicka i att du glömt lösenord. Skriva i e-postadressen som du registrerade när du blev medlem. Och då skickas ett nytt lösenord till din mail. Väl inne i appen loggar du sedan in med din mail och det nya lösenordet som du har fått till mailen. Sen kan du gå in och boka gruppträning, golfkurser, golflektioner, personlig träning, massage, fys- och hälsotester, kostrådgivning, golfläger eller köpa klippkort.